Fru Andersson var lycklig, hon fick sin fru fridag. Sig själv till mycken gåtnar och mannen till behag. Hur skulle hon få fara till mamman i Skanör och för halva priset bara se en äkta konduktör? Och för halva priset bara se en äkta konduktör. Det var snäll och se till lillan, hon sa till jungfrun Rut. Var snäll och se till villan, hon sa till maken Knut. Och läxan ska du läsa, hon sa till sonen Stig. Se nu droppar ju din näsa mitt i Karl den tolftes krig. Se nu droppar ju din näsa mitt i Karl den tolftes krig. Hon petade ut lera ur gossens öronpar och viska spionera nu på din ädle far. Och gör han med vår piga någonting han inte bör, ska du ingenting förtiga när jag kommer från Skanör. Ska du ingenting förtiga när jag kommer från Skanör. Sen for hon till sin mamma att fira denna dag. Där hann hon både damma och putsa små beslag och skura, sy och lappa, polera bord och stol, laga toddy åt sin pappa, spilla konjak på sin kjol innan hon till tåget schappa just när morgon tog en gol. Vid hemkomsten hon sporde sin käcke son, vad fals. Såg du om pappa gjorde med jungfru någonting alls? Ja visst, sa Stig, det räcker, sa moden, sicken kar. Han som går omkring och bräcker med sitt MRA-standard. Kom nu går vi upp och knäcker några repen på din far. Berätta med detsamma precis hur pappa gör med jungfrun, sa den mamma. När jag är i Skanör, då sa den lille gåsen, det är värre än mamma tror. För se, pappa kör precis med samma variant som mor. Kör med våran trädgårdskar när pappa är på sitt kontor.